Hej och välkommen till Love Cooking It med mig Sofie. Idag så ska vi laga snabba lövbiffsgrytan. Men innan vi gör det, du har väl inte missat att jag har börjat livestreama här vid på YouTube. Nästa livestream blir på söndag klockan 15.00. Och då kommer vi milprätta tillsammans. Varmt välkommen. Vad behöver vi då till vår lövbiffsgryta? Vi behöver lövbiff naturligtvis. Matgrädde. Crème fraîche med franska örter. Upphackad gul lök. Kycklingfond. Kinesisk soja. Skivade champinjoner. Nu hade jag inga färska champinjoner hemma, så att jag kommer använda mig av den här burken. Men har du det så rekommenderar jag att du använder det istället. 2 vitlöksklyftor. Och sist men inte minst, halverade plommontomater. Jag börjar med att strimla upp lövbiffen och sedan syns vi igen när det är dags att lägga ner det i stekpannan. Jag har gått i med smör i stekpannan nu. Och så fort smöret har tystnat så lägger vi i lövbiffen. Det som är viktigt att tänka på när man strimlar upp lövbiffen, det är att man skär tvärs över muskelfibrerna. Det har blivit dags att gå i med lövbiffen. Och den ska i princip bara ner och vända i stekpannan. Det har redan blivit dags att ta upp lövbiffen, så det gör jag. Nu går jag i med den gula löken. Nu har löken svettats en stund, så att jag går i med vitlöken. Därefter har det blivit dags för oss att gå i med champinjonerna. Nu går vi med crème fraîche. Salt. Och malen svartpeppar. Jag går även i med lite kycklingfond. Och soja. Matgrädde. Nu låter vi det koka ihop lite och sedan ska vi provsmaka och se om vi behöver ha några fler kryddor i. Jag kommer göra så att jag går i med lite mer svartpeppar. Och sedan ska jag även ha i en liten klick med honung. Jag gör även så att jag går i med lite paprikapulver.
nu smakar det perfekt. Nu har det blivit dags att ta i tomaterna. Jag vill inte ha mina tomater supermjuka i den här lövbiffsgrytan, så jag går i med dem väldigt sent. Men det där är en smakfråga som jag alltid brukar säga. Tomaterna har nu puttrat med en kort stund och jag går i med lövbiffen. Och sedan är strax maten klar. Så snabbt och smidigt gick det att göra snabba lövbiffsgrytan. Nu ska jag bara vänta på potatisen och sedan ska jag plejta och sedan naturligtvis provsmaka. Det här blev så himla himla gott. Och tricket när man ska göra snabba lövbiffsgrytan, det är att man är väldigt, väldigt snabb med lövbiffen. Jag tror att jag hade i min lövbiff i stekpannan i ungefär 1,5 minut skulle jag gissa på. Och sedan var det ju bara precis på slutet också. Nu har det blivit dags i vanlig ordning för mig att avrunda. Och glöm inte bort hjärtligt välkommen till liven på söndag klockan 15.00. Då kör vi meal prep. Ha det bra så länge. Hejdå!